När du ska spela in röst i PowerPoint så väljer du bildspel och spela in bildspel. Och i PowerPoint 365 så går det faktiskt att välja att spela in med videobild eller utan videobild. Och det går också att kombinera. Och jag tänker nu göra så att jag ska spela in med video på min första slide och sen kommer jag gå in över till att spela in enbart röst. Så jag ser till att jag har videobilden framme här. Det gör jag genom att klicka på den här kamerasymbolen ifall den inte syns, men den syns ju redan. Och sen går jag upp och klickar på spela in. Och sen flyttar jag över muspekaren hit och är beredd på att stoppa inspelningen när jag har pratat klart. Hej! Jag heter Åsa och jag ska prata lite grann om perspektiv på lärande. Så, där stoppade jag inspelningen. Och nu så vill jag ju då ta bort videobilden från nästa bild. Och då gör jag helt enkelt så att jag kryssar över den här kamerasymbolen. Och så går jag till nästa bild. Och då ser du att jag har ingen kamera längre. Utan nu kan jag fortsätta och enbart spela in rösten. Till den här bilden har jag rätt så mycket anteckningar och de kan jag plocka fram genom att fälla ner dem så här. Så kan jag läsa mina anteckningar. Och sen fortsätter jag med röstinspelning genom att klicka här på starta inspelningen. Och så pratar jag kring den här bilden. Och när jag är klar med denna bilden så kan jag antingen stoppa eller så går jag helt enkelt bara vidare till nästa bild. Det är viktigt att komma ihåg att vara lite tyst mellan bilderna för att just när man klickar och byter bild så kommer den inte att spela in. Och när jag är färdig med all inspelning så klickar jag på stoppa. Och om jag vill så kan jag sen gå tillbaka till början och så kan jag klicka på den här spela upp för att själv lyssna igenom min inspelning. Och skulle det då vara någon bild där det inte har blivit bra så kan jag gå upp hit på rensa och ta bort inspelningen på just den bilden. Och göra om för den bilden. När jag är helt färdig med all inspelning så klickar jag på krysset här. Och då stänger jag inspelningsfunktionen och är tillbaka i vanliga PowerPoint. Och här finns det ett litet roligt trick som jag kan göra. Och det är att själva videobilden som jag spelade in, den kan jag hantera precis som en bild. Så den kan jag flytta runt och lägga där jag vill ha den. Jag kan ändra storlek på den. Och jag kan också gå upp på format och välja en annan videoform för filmen. Så där tycker jag kan passa i min lite ploppiga design. Ljudsymbolerna är inte så mycket att göra med. De kommer inte att synas i uppspelningen så jag kan lika bra låta dem ligga kvar. Sen är det naturligtvis en väldigt bra idé att gå till bildspel och välja visa bildspel från början. Så att jag kontrollerar ännu en gång så att allting har blivit bra. Och när jag är helt säker på att allting är som jag vill ha det. Då går jag till arkiv och exportera och så väljer jag skapa en video. Och här tycker jag det är lämpligt att välja HD720. Och sen klicka på skapa en video. Och så väljer jag var någonstans jag vill spara den. Och då börjar PowerPoint att spara som video. Det här kan ta en liten stund. Så jag får hålla koll här nere på den lilla mätaren som visar att videon sparas. Och när den lilla mätaren går i mål, då vet jag att min inspelning är sparad som en videofil.